Hej och välkommen till filmen om vad som får påverka lön. Vilka är vi? Jo, SACO-S-föreningen vid Uppsala universitet. Jag heter Kirsi Höglund och är samordnare vid SACO-S-föreningens kansli. Och jag heter Charlotte Svenning-Leiser och är handläggare vid SACO-S-föreningens kansli. Vad får påverka lön är en del i vår serie om lönerevisionen vid Uppsala universitet. Som vi nämnde i filmen om rätt lön påverkas lönen av så kallade lönepåverkande faktorer. Dessa är arbetets innehåll och svårighetsgrad, marknad samt prestation. Är du mer nyfiken på vad dessa innebär? Se då på vår film om rätt lön. Så, vad får påverka lön? Om du har haft ledningsuppdrag som till exempel prefekt, dekan, vicerektor eller prorektor, då får du när du avslutar uppdraget behålla en del av lönetillägget. Då blir det en del av din lön och motiveras av att du har erhållit en större kompetens. Om du vill veta mer om lönetillägg för särskilda uppdrag så hittar du det på vår webbsida saco.fackorg.uu.se. Sidan heter Lönetillägg för uppdrag. Docentur är en annan sak som kan påverka din lön. När du antas som docent höjs din lön. Tyvärr kan vi inte få ut statistik specifikt för docenter, vilket innebär att docenterna återfinns gömda i andra befattningar. De flesta docenter är dock lektorer. Det innebär i sin tur att lektorerna kring och under medianlönen i statistiken för alla lektorer oftare inte är docenter. Medan lektorer kring och över medianlönen oftare är docenter. Var i lönespannet din lön sedan ligger beror självklart på de andra lönepåverkande faktorerna. På samma sätt som du kan antas till docent kan du antas till excellent lärare. Precis som för docenter höjs din lön när du antas till excellent lärare. Vad får då inte påverka lön? Om du just nu har ett ledningsuppdrag, som till exempel studierektor, prefekt eller dekan, då ska lönetillägget inte räknas som en del av din lön i lönerevisionen. Och därför kan det inte användas som argument för att hålla tillbaka din löneutveckling. Observera att efter att ha avslutat vissa uppdrag så får du behålla en del av lönetillägget och först då blir det en del av din lön. Men det gäller inte för alla uppdrag och därför är det extra viktigt att tillägget inte påverkar löneutvecklingen. Som vi berättade tidigare så hittar du mer information om lönetilläggen på vår hemsida. En annan sak som inte får påverka lön är om du är tidsbegränsat anställd eller inte. Att ha en anställning som vikarie är i sig inte en anledning för en lägre lön. Men det kan vara så att vikarier inte har samma ansvar för verksamhetens långsiktiga planering som de tillsvidareanställda har. Ja, då är det skillnaden i ansvar som får förklara löneskillnaden, inte tidsbegränsningsgrunden. Det ska heller inte spela någon roll om din anställning är på deltid. Men precis som att en vikarie kanske inte får samma ansvar som en tillsvidareanställd, så kan det vara att någon som är anställd på 50% inte kan ta på sig samma ansvar som någon som har heltid. Sedan ska man naturligtvis bedömas på den arbetstid som man har. Någon med heltid hinner självklart mer än den som bara har halvtid. Det är det du gör på din arbetstid som räknas. En av de starkaste lagstiftningarna vi har är föräldraledighetslagen. Det är inte bara att du som medarbetare har rätt att vara föräldraledig, utan också att arbetsgivaren vid lönesättning ska bedöma din prestation som om du hade varit kvar i arbete och haft samma nivå av prestationer som innan föräldraledigheten. Det innebär att om du var högpresterande innan föräldraledigheten så ska prestationen bedömas hög även under föräldraledigheten. På det sätt får du en rättvis löneutveckling och fortsatt rätt lön även efter föräldraledigheten. Även om sjukledighet och vård av barn inte har samma starka lagstöd så är det ändå samma tänk som gäller här. Om du är sjukledig för till exempel benbrott så har du förmodligen inte påverkat dina arbetsprestationer nämnvärt. Om du har varit en högpresterande medarbetare så har du troligtvis varit högpresterande ända fram till sjukledigheten. Då bör du också bedömas som att du är högpresterande under sjukledigheten. Om du däremot har drabbats
av till exempel utmattning, då kan det vara svårare att bedöma dina prestationer. Det är inte ovanligt att de som drabbas av utmattning har varit högpresterande under lång tid, men att prestationen har sjunkit precis innan sjukledigheten på grund av hälsotillståndet. Här kan det vara knepigt att säga vilken prestationsnivå som är rätt för dig. Självklart ska arbetsgivaren endast bedöma prestationer för den tid som du arbetar. Det säger sig självt att om du arbetar 50% så hinner du inte lika mycket som om du skulle ha arbetat heltid. Det spelar heller ingen roll hur din anställning finansieras. Om pengarna kommer från fakultetsmedel eller VR eller Sida eller någon annan finansiär. Din lön grundar sig på ditt arbetsinnehåll och dina prestationer. Vissa tycker att de borde ha högre löner för att det stod en högre siffra i projektansökan. Och det finns ju medel till det i projektbudgeten. Och som SACO/S så har vi ingenting emot om arbetsgivaren bedömer att medarbetaren ska ha högre lön. Det är andra medarbetare med liknande arbetsuppgifter och prestationer argument för att deras löner också bör vara högre. Men som medarbetare har du inte rätt till den siffra som anges i projektansökan. Värt att notera är att prefekten har visserligen skrivit under projektansökan, men den siffran är bara en uppskattning för att skapa utrymme för lönekostnaderna inom projektet. Det är inte ett avtal om kommande lön, utan lönen förhandlas i särskild ordning. Andra tycker att de vill ha lägre lön för att pengarna ska räcka lite längre, så att projektet kan bli klart innan pengarna tar slut. SACO/S kan förstå det, men tycker ändå att det är en dålig idé att någon vill hålla tillbaka sin lön. Anledningen är att lönen då inte återspeglar medarbetarnas arbetsinnehåll och prestationer. En lön som ligger lägre än vad den borde utifrån arbetsinnehåll och prestationer drabbar både dig som enskild medarbetare och dina kollegor. Du får lägre ersättning från Försäkringskassan, lägre pension, lägre a-kassa, lägre semesterersättning och så vidare. Och för dina kollegor, nuvarande och kommande, innebär en för låg lön att statistiken blir snedvriden. Och det är den statistiken som arbetsgivaren sedan använder sig av i lönesättning. Det finns en risk för en negativ lönespiral. Återigen, det är viktigt att din lön handlar om arbetets innehåll och dina prestationer. Andra saker som inte får påverka lönen är till exempel kön, ålder, etnisk tillhörighet eller någon annan av diskrimineringsgrunderna, såsom funktionsnedsättning, sexuell läggning, könsöverskridande identitet eller uttryck, religion eller annan trosuppfattning. Det är inte heller relevant i sig hur länge du har varit anställd vid universitetet, eller om din anställning tar slut kort efter att revisionsperioden tagit slut. Det är återigen de lönepåverkande faktorerna, det vill säga ditt arbetsinnehåll, marknaden och dina prestationer som ska ligga till grund för din lön. Vi har dessutom ytterligare 7 filmer om lönerevisionen. Lönerevisionen introduktion, lönesamtal, lokal förhandlingsmodell, lönesättande samtal, rätt lön, retroaktiv utbetalning och doktorandlöner. För mer information om lönerevisionen, titta gärna in på vår webbsida saco.fackorg.uu.se och självklart kan du alltid kontakta oss om du har några frågor på saco@uu.se. Hej då! Hej då!